Hej allihopa! Det här är Linnea på skillpoint.se och jag ska presentera vinnarna i en tävling som vi har haft där man kan vinna Prototype 2. Tävlingen gick ut som så att man ska gissa hur mycket guld jag har i Fable 2 efter att inte ha spelat det på 2 år. Man får guld var 10:e minut ungefär i spelet. Man får som en slags lön. Jag vet inte om det är procentuellt eller hur det fungerar, men det bygger på jäkligt mycket pengar efter en stund. Och nu när jag loggar in så kommer jag få en jättestor summa. Så vi ska se hur det går. Här är min gubbe. Får se om det poppar upp lite pengar snart. Där! 506 300. Så ska vi se hur mycket jag har totalt. 581 366 guld. Vilket ger en vinnare som är Olrog med 200 000 i gissning. Det var väldigt många som gissade över Olrogs förslag. 140 miljoner är det högsta förslaget som vi har fått. Men stort grattis till Olrog för Prototype 2.